Håkan, tankecoaching, 50 coaching här. Skogspromenad, kommer regnskur, gick in under en gran. Passa på att göra ett kort inlägg. Ett vanligt förekommande fenomen när jag coachar olika människor, det är ju att de jag träffar, de tror att de är ett omöjligt fall, kan man säga. Det är ingenting som har fungerat på mig. Det är liksom, jag har provat så mycket och det är ingenting som fungerar. Och jag tror på det. När de säger det. Så att, är det någonting som man kan göra för att underlätta om man vill skapa en förändring till att må bättre eller få någon förändring i livet, det är att sluta säga att det inte går. För är det någonting som styr oss, så är det våra egna sanningar. Så när en person kommer och säger till mig att det här går inte, ja, men då är det ju så. I princip kan inte jag hjälpa den personen alls. Det första jag behöver göra, det är att få den här personen att säga på ett annat sätt. Jag brukar rekommendera att man kan säga så här, att det här har inte fungerat på mig fram till idag, men nu är jag öppen för nya möjligheter och förmodligen så kommer det att funka från och med nu. Det här har inte funkat på mig fram till idag, men från och med nu så har jag öppnat mig för nya möjligheter. Jag skulle rekommendera att är det någonting du vill förändra, så var öppen för möjligheter. Säg inte att du är sån och det går inte, om du vill ha en förändring. För vad du tror är sant, det kommer att bli din verklighet. Och att börja luckra upp sanningen genom att sluta och säga att det är omöjligt och att det inte går och man inte kan och jag är sån. Den är ju jättevanlig. Jag är sån. Vi är inte sån. Vi är som vi har blivit programmerade att bli, och vi kan förändras till att bli precis vad vi vill. Om vi lägger ner tid och resurser på förändring. Beslutsam och uthållighet kan vi åstadkomma fantastiska saker med. Det där var dagens tankar från mig. Nu har det slutat regna, så nu kan jag gå vidare. Prenumerera om du inte gör det. Vi hörs vidare. Ha det bra. Hej då.